Beastboy, lukta dig fram. Det ska bli... Hörru! Följ efter den där, Beastboy! Han hittade... en flygande platta. Okej, tack studierektor Grodd för den imponerande demonstrationen av primatkrafter. Under lektionen ska vi göra en övning för... Nej! Sätt ner mig! Vad gör ni? Johnny, lärare blir kidnappat grejen igen. Wow! Vad fräckt! Kolla in dräkterna! Magister Wildcats, ska vi göra övningen nu? Är alla redo för min entré? Jag hörde inte signalen. Åh nej! Gorillorna kidnappade studierektor Grodd! Ta dem! Åh, så ni kör låtsas att det inte är en övning-övningen? Påbörja taktiken, puckla på gorillor! Ja! Dags att släppa fram min inre apa! Gorilla Grodd! Vi har kommit för att rädda er från er fångenskap och föra er tillbaka till er rätta plats som ledare av gorillabyn. Stopp! Släpp ner mig! Hörrni, bröderna gorilla! Bort med era labbar med griptunnel från vår studierektor! Studierektor? Jag håller inte på med sådana där brottsligheter längre. Superhjältarna har hjärntvättat vår ledare. Ta dem! Ingen bråka med vår studierektor Grodd! Jag har visserligen fått kvarsittning av honom 212 gånger i år, men... Förresten, bråka på ni bara. Harley! Okej. Aj, gorillorna har visst inte anpassat sig till vårt kalla klimat. Snyggt där, Frost! Det var coolt! Här borta! Nej, här! Haha, missade! Här borta! Kommer då! Kom, medan era förtryckare är distraherade. Men jag har ju sagt det! Lyssna på mig! Ja, ledaren. Jag är inte hjärntvättad och jag vill inte att ni räddar mig. Men varför har ni inte återvänt till gorillabyn? Ja, jag trodde det skulle bli konstigt. Ni killar vill ju ta över Metropolis, men det är inte min grej längre. Men vi behöver inte ta över någonting. Vi kan ju bara hänga lite. Vi saknar dig, Grodd. Jag saknar er också. Vet du vad? Jag kommer att hälsa på under bambufestivalen. Är det okej? Hallå! Sluta stirra! Det blir kvarsittning för allihop. Va? Typiskt! Alltså... igen! Där ser du. Det är kul att vara studiorektor. Yes! Nu är det picknick. Jag älskar att picknicka. Det finns ju inget bättre än att käka ut i naturen. Hörru, inte coolt, ormbrorsan. Ormbrorsan? Vi måste rädda människorna. Kom igen, hjältar. Björn! Hjälp mig! Kom!
på en rem och komma bort från det här monstret. Oh, formskiftande superhjältar! Vad ska det bli nästa gång? Människorna i parken är i säkerhet. Men var kommer alla de där djuren ifrån? Från zooet såklart. Lejonmånen! Och nu ska vi se till att Metropolis kommer i kontakt med sin vilda sida. Att du inte lyssnar till dina instinkter och ansluter dig, Beastboy. Nej, jag vill... Bråka inte med min vän, annars parkerar jag mina knogar i din päls. Nej, snälla. Jag hade goda avsikter. Det är inte bra för djurarter som är väldigt aggressiva att gå lösa här i stan. Så fräckt. Ta du och jama iväg bara. Nej! Nu susar han riktigt gott tills Metropolis brottsenhet har hunnit hit. Snyggt! Vilka hjältar, va? Nu ska vi hjälpa djuren tillbaks till zooet. Kom igen, alla djurvänner! Aj då! Lägg av! Oj, oj då! Åh nej, varning för kryptonier i närheten. De är borta. Vad konstigt. Jag ser att varningslampan verkligen varit aktiverad. Måste vara trasig. Eller så funkar den om någon, kanske en brottsling från krypton, har flytt från fantomzonen. Rätta dagenalarmet. Åh nej, de är här! Om det finns några kryptonier där ute, så hittar vi dem. Supergirl, kom fort! Tjena! Jag vet vad som triggade rädda dagen-larmet. Någonting med stora muskler har dragit fram här. Att döma av skadorna skulle jag gissa på att det var en parademon, inte en kryptonier. Vad som än gjorde det sprang ditåt. Fixa det här! Yo! Miau, miau, miau! Wow! Wow, wow, wow! Psh! Oförskämt! Kom, kissekatter. Ni är trygga och säkra här inne. Catwoman, har du sett något konstigt här omkring? Kanske en kryptonier? Nej. Men vad som än skrämde katterna måste det vara ondskefullt. Vi kattdjur har ett sjätte sinne vad gäller rovdjur. Hitåt! Vem gjorde det här? Jag vet inte. Det var så stort och snabbt. Och vilt. Var tog det vägen? Ditåt. Var på er vakt. Vi vet inte vem vi har att göra med. Jag har rest ragg. Och klona är ute! Det är ju... känner ni varandra, eller? Det här är Krypto, min hund. Hur hittar du mig? Ledsen, men jag är lite ringrostig på att förstå hundspråk. Det spelar ingen roll. Jag är så glad att du är här. Vi har visst fått ännu en maskot på Superhjälteskolan. Krypto, vi leker fånga och släpp, kompis. Åh, snart ska du få träffa Batgirls nya hund. Jag bara vet att ni kommer trivas ihop. Det här är den senaste medlemmen av familjen Gordon.
Ace. Åh, vad söt han är. Vi har precis adopterat honom. Jag kommer sakna honom när jag är i skolan. Ja, det är trist att rektor Waller är så sträng med att vi inte får ha med oss husdjur till skolan. Krypto älskar att vara på kampgården, men jag skulle vilja ha med honom överallt. Ni små söta hårbollar kommer att leka superbra tillsammans. Spring och hämta den. Vilken duktig vovve. Kom nu, Ace. Vi måste sticka. Det har skett ett inbrott. Du och Krypto får vänta i Batbunkern medan Supergirl och jag undersöker vad som har hänt. Var en snäll vovve Krypto och följ efter Ace. Sphinx-rubinen har blivit stulen. Vad är det för tjuv som snor en rubin men inte några av de andra sakerna? Ja, det är konstigt. Och dessutom finns det inga fingeravtryck. Men några spår måste det finnas. En mus! Vadå? De är läskiga! En leksaksmus. Signalementet från Metropolis mest eftersökta fasadklättrare. Tänker du på samma sak som jag? Ja, tårta är godare än paj. Nej, att fasadklättraren kanske är Catwoman. Sätter sig på ditt plank. Ett nytt plank. Starfire, stoppa elefanten framifrån. Jag kommer från sidan. Sen kommer Beast Boy göra sin grej. Stopp och din rynkiga och helt bedårande bäst. Tjena, kompis! Är du sugen på lite följa John? Håll i grinden! Här ska du vara gullet. Ah, det där gjorde du bra för att vara... Jag jobbar frivilligt här på SOT. Jag heter Mario McCabe. Vi hinner inte småprata just nu. Vi har ett antal arter från klassen djurriket att få in igen. Jag vill också hjälpa till. Kom nu, lilla kissemissen. Nu! Där kunde det kokta fläsket varit stekt. Sa jag att det skulle funka. Här får du som belöning. Okej, fast bara en till. Inte mata vilda djur. Backa! Håll dig borta från henne! Vi är hemskt tacksamma, Mari. Ja, du är rätt skicklig på vissa saker får man säga. Det är nog bara bra med djur. Vi har redan ringt till myndigheterna. De kommer strax att hämta lejonmanen. Okej, ingen brådska. Mobilisering på! Vapnen aktiverade. Hur ser vapensköldarna ut, Shiva? Skölden är i perfekt skick. Vi kommer lätt passera fordonsbesiktningen. Vi ger oss för ikväll. Känd brottsling rör sig i Metropolis.
Eller så tar vi den på provkörning. Vad är det där? Perry. Angriparen identifierad som Perry. Art parademon. Så du känner det där monstret? Han är inget monster. Han är ju supergullig. Det är farmor godhetsvove från apokalypsen. Hon ligger nog bakom det här. Sköldan aktiverade. Åh, han är rädd och ensam. Vi borde hjälpa honom. Big Barda, vänta! Om det här är en del av farmor godhetsplan kan det vara en fälla. Jag tycker att vi stannar här i säkerhet. Han rör på sig! Sköldarna nere på 10%. Han försöker nöta ner sköldarna. Nej, han leker bara. Ingen parademon ska få leka med mig. Åh nej, han har gjort illa örat. Jag har honom. Men Barda, farmor godhet kanske... Hon är inte här. Han måste ha skadat sig och blivit övergiven av henne. Du, vi ska hjälpa dig, okej? Okay? Jag fattar inte varför du behåller den där jycken. Skadade parademon är farliga för alla. Och han är värd en andra chans. Perry! Fingeravtryck inte godkänt. Röstkommando inte godkänt. Ross! Ross! Vart har du tagit vägen den här gången då, din luriga kattunge? Kommer! Catwoman, var var du cirka klockan 18.00 idag? I arbetsgruppen med Frost och Barda. Gör det något om vi kikar runt lite? Ja, alltså, nej. Hon döljer någonting. Aha! Va? Åh, snälla, säg inte till rektor Waller att jag har en katt här inne. Ross har ingen annanstans att bo. Vi säger inget. Förlåt att vi stör dig. Tydligen en annan fasad klättrade vi ute efter. Och jag måste hitta min kattunge. Jukar. Den där kattungen är min. Ledsen. Vi hittade inte den skyldige. Ni tjejer gjorde allt ni kunde. Du hittar den!
rubinen och flera andra fall är lösta. Duktiga vovar! Hundarna har bevisat att även de är hjältar. Och på Superhero High välkomnar vi alla hjältar. Med andra ord, jag måste tillåta superdjur på Superhero High. Duktig, Misse. Inget slickande under pågående övningar. Krypto gillar kärlek, inte att slåss. Han vinner inga kamper med blöta pussar. Oj, förlåt. Jumpa har inte riktigt lärt sig reglerna för striden. Superdjur kommer aldrig att bli ett superteam. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Kitsune! Ace! Aha! Oh, oh, oh. Nej, Raring. Skor är inte mat. Ge hit den där! Det här var min toffla. Om inte ni djur börjar att samarbeta snart, underkänns ni! På allvar? Ska ni bli godkända, måste ni ge prov på teamwork. Ert första teamuppdrag. Hjälp den där medborgaren över gatan. Oj, en så vänlig björn. Men vad är det som händer? Honey Bear, nej! Förlåt. Det gör inget. Det här är ju knappast mitt första möte med exotiska djur. Kallar ni det där för samarbete? Verkligen inte, honey. Är du där, Bumblebee? Rädda dagen, larmet har gått på sot i parken. Vi kommer direkt, Supergirl. Ni två stannar här. Vi har en mänsklig hjälteinsats att ta hand om. Hallå? Finns det någon här? Vi fick ett nödanrop. Tjena, supertjejer. Tillåt mig att presentera djurmilisen. På dem, grabbar! See you later, alligator! Rårakta barn! Jag är en krokodil! Landa med stil, krokodil! Jag ska göra sushi av dig, samurai! Jag tror inte att du har hajat läget! Aj då! Du vet hur det går till, Killer Moth. Vi kallar in specialbrottsenheten, och du... Sånt hinner inte när vi har en karmosinröd sil på rymmen. En bomb! Efter den! Jag fick dig, din lilla... Dörren är gjord av kryptonit. Crimson Clupedi, också känd som röd strömming. Och ni gick rakt in i fällan. Tro inte att du kan lyckas med det här! Vårt eget zoo, byggt för att härbärgera de allra starkaste varelserna. Med lite finjustering kommer vi att hålla de starkaste superhjältarna instängda också. Människor är inte längre välkomna i Metropolis. Staden tillhör oss bästa nu! Oh!
kan inte röra mig. Ni kan inte kasta ut mig i Metropolis. Vet inte vem jag är. Alla ni människor ska bort! Vad är det? Jag ska gå dit och kolla. Bara två byrackor. Glas ska inte stå emot min klinga! Ni släpper ut oss omedelbart! Jag släpper ut er. Om ni går med i djurmilisen, Batgirl. Jo, nej. Det finns gränser. Okej. Ni väljer själva. Kom tillbaka, de där! Hör du, magkula? Kan du sluta bete dig som en apa? Djurmilisen, kom! Vi har... Hundregel! Anslut dig till oss, Jumba. Lämna den där skolan och bli medlem i vår djurmilis. Du kan få slåss med... Du är bäst, Calliope! Fantastiskt, Ace! Åh, tack, Krypto! Tack, honey! Störst sköna mos, Kitsune! Tack, Jumpa! Nu följer du dina instinkter. Lyckat samarbete, superdjur! Superhero High är stolt att presentera. Månadens superhjälte är... Beast Boy! Jag månadens superhjälte. Ja, Polan! Beast Boy är en utmärkt partner. Ja! Perfekt, Polan! När ni inte håller på att apa sig så är ni en riktigt bra vän. Jag fattar inte hur alla kunde glömma till min kvartalsfödelsedag. Är det någon som har kvartalsfödelsedag? Du kom ihåg det! Han kanske ser söt och kram ut, men han kan bli den mest fruktansvärda bäst. Varför ger du inte på någon i din eget släkte? Hur ska du fira att du blir månadens superhjälte? Jag ska bara slappa. Lördag är vilodag. Beast Boy, månadens superhjälte. Top of Monday!